Och Micke, du kommer köra till två. Jag har inte så bråttom. Vi ska ha 2x20, det är lugnt. Bra! Jag tycker det är en av. Svajt. Bra! Ja, för det var icing. Ja, i mig. Du byter med 11 annars. Upp med det där. Kom nu. Ja, upp. Yeah!
åker med. Jag sa åt honom att han stod på helgen. Tre trötta. Nej, det kan inte byta. Vi kan spela backet, byter Björn. Bara glida lite lugnt. Du behöver inte åka upp varje byte så. Och du bestämmer själv hur mycket du vill spela. Nej, det är lite här. Kommer igen så bara... Nej för fan, du är på tur nu. Liksom, tänk bara att du inte förstör klockan där. Ja, för svett blir du ju inte. Du är sönder av vatten. Ja, det är bra, det är ju kast grabbar. Ta position! Upp Micke, lägg dig upp! Framför deras målvakt! Jävla mål, va? Tur! Nej, vad snyggt. Han var inte beredd att gå så fort bort, kan man säga. Det var en idé att jag såg.
Vi ligger under, så vi får försöka fuska det. Ja, Björn, han vet om det! Ja, tre mot en, bra! Gå ihop! Bra Anders, härligt jobb! Underbart! Bra pass! Bra där, det är härligt pass! Bonus, en säng! Måste vila de här, de kör så hårt. Du bara åker och mjölkar ut. Kom igen, ta
Tala vet du. Jaha.
En till. Nej, hemma. Ja, en back bara. Tobias, vi får det. Nej, det är fullt. Vad är det för att göra det så?
Bra Frasse. Bra Daddy! Det är bra.
studsar bra ska du se, det är lugnt. Härligt skott, Anders! Ja, det har du väl sagt till när du ska skjuta. Två! Ja, det är lugnt, det är lugnt. Ja, in, en till. Tre samma byter upp där igen. Är någon som vill in? Ja, här. Nej, det är inte. Jag kommer inte här. Det är jag stängd. Fotografen, vi tänker 6-6. Han sa att han var på fingret. Han var skitsen. Oh, my God.
Nej, men ska inte någon gå och bara in och fylla de svartare? Eller vad var det så, gumman? Du talar om att spela det här. Vi har ju spelare kvar här. Jaha. Vi skulle ha varit med. Ja, det behövs idag. Ja, otroligt kul, va? Slagskott, Anders. Upp framför mål. Det är bra.
över och kram i nacken. Ja. Kör som fan, kör från dem. Lägg upp, Tobbe. Tobbe, lägg upp. Snabbt för mål, snabbt! Då var jag. Kom igen! Nej! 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 Nej!